Bakom beslutet att införa de nya spelformerna så ligger det 4 års arbete. Där man bland annat hämtat in kunskap från forskningsläget, erfarenheter från både Sverige och utomlands samt gjort fullskaliga prov som sedan filmats och analyserats. Varför gör vi då detta? Jo, vi utgår från barnet och barnets behov och mognad samt hur läraren ska bli så bra som möjligt. Genomgående är att planerna blir mindre och ju närmare barnet befinner sig bollen, ju fler bollkontakter får barnet. Det leder till ökad aktivitet, ökat lärande och upplevs som mycket roligare. Så, hur ska vi då spela 5 mot 5? Det kommer inte att finnas något straffområde, ingen straffpunkt, det vill säga inga straffsparkar. Matchen kommer att spelas i 3 perioder, 3 gånger 15 minuter. Det kommer inte vara några varningar eller utvisningar. Man får sätta in en extra spelare vid 4 måls underläge tills det blir lika läge. När målvakten har bollen i händerna så måste motståndarlaget backa till en så kallad retreat line som kommer att vara vid mittlinjen. Därefter får målvakten antingen kasta ut bollen eller lägga ner den och passa ut på marken. Målvakten får ta upp bollen med händerna vid hemåtpass. Vid inkast, frispark eller hörna så sätts spelet igång antingen genom en passning eller att spelaren själv driver in bollen. Här kommer lite tips och rekommendationer när ni ska spela 5 mot 5. Om de nya linjerna inte finns på er plan så använd gärna koner för att markera de nya måtten. Om de nya 5-mot-5-målen inte finns på er plan, då använder ni de befintliga målen. Retreat line markeras enklast med koner utanför planens långsidor. Med 2 avbytare och byten i paus så får alla spelare spela mycket och lika länge. Och kom ihåg, vi gör det här för barnens bästa. Lycka till nu med de nya spelformerna!